Åh, jag ser spelare. Goddamn. Nice. Got another one. Easy prey, easy kills. Där kan jag ju lova att det var gånger 4 siktet som hjälpte mig. Alltid något. Tre kills. Woop woop. Oh, bada, bada, bada. Ute på fältet, eller? En vid bilen. Mm. 4 kills. Du är sjuk. You're sick, man! You're sick! You're killer! Där. Han är under bron. Givetvis ska han klara sig. Bastard. Vi springer till ett hus direkt. Kom. Balls on fire! Jag vill säga för. Vi tar den där i mitten. Oh! Var det du eller han? Nej, jag såg en spelare. Ska vi gå upp? Kommer inte komma ut om vi är på övervåningen sen. Och jag ser den. Vart? Där, där, där. Eat shit, fucker. Oj. Så jävla nära. Tror jag Terminator som kusin alltså. Jävlar vad jag smäller.
Det är folk på övervåningen. Är det så? Ja, det är det. Det är en stekpanna. Vi måste rusha. Okej. Okay. Oh, booty protector! Thank God! Stäng dörren efter bara. Yes. Jag hila mig själv. Är du redo? Let's do this. Nice. Och är det en till där inne? Nej! Nej, det är okej. Ah! Nej! Nej, dog du också? 8 kills. Så jävla nice. Ah! Fan, han kom vid sidan om. Jag skulle bara pushat han som var i huset. Ja, ah, det skulle du. Ah, skitsamma. Well played.